decimeter knappt. Nästan in i berget. Någonting tar i. Nej. Det är att det knakar nere i stenarna när hjulet gick då. Ja, det var nästan. Nu ska vi kolla vad som är. Nej, jag kan starta. Ja, vi håller på med kommunikationshagen. Ska vi se hur långt det här går. Jag har startat, jag är på G. Vagnen går. Jag kör med full kraft, kom. Något fattig Anita. Ska vi försöka ta oss vidare. Och sen så mässar vi nu med kommunikationsradion. Det här är det ganska brett, ser du? Kolla den. Vart? Ja, då släpper jag dig. Jag tar det på sikt. När jag ser att det krisar till sig. Det var ju synd att den gick så. Nu måste du plana ut. Ja. Tror vi. Här är toppen. Kameran går hela tiden. Ja, jag satte på den. Ja. Nej, sådana här prövningar får vi sluta. Sätt på dig i säkerhetsbälte. Ja. Ja, det här är vi för gamla för. Och det stod i husvagn. Ja, nu är vi nog uppe. Ja, nu bär det väg ut. Nu ska vi ner för hela det här helvetet. 2,4 meter bredast man får. Ser du det? Ja, vi måste. Ja. Nu kan vi inte stanna. Nej. 2300 är det här. Men bilen är det. Det är inte så kul att stanna när man vet att man ska ner. Nej. Åh, herregud. Kommer någon här, då dör jag. Jag lovar. Kommer in där nere. Men de vet om någon annan också. Stanna, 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 stanna. Med hjärtat i hösgruppen. Jag är lite skakig i benen och också ska jag ta något för dig. Nästa är fordon. Vad står hos gästen? 2225, mycket var det där? 2995. Om jag kommer ner så ska jag vara snäll hela dagen. Sätter ett tuggummi i halsen. Inte så långt ut. Kommer ingen. Då åker man rakt ut och tjuta hit om man inte har en broms. Här får vi ha lite koll på det, va? Mm, men här kommer ingen ut. Där skulle jag nog vilja släppa. Ska jag gick ner över? Ska jag gå ner över? Ja, kolla efter så att jag kan backa tillbaka. Det är en bil efter det. Det är en bil efter. Kommer nog inte förbi. Men du kör fram hit så jag kan köra där.
nu går Anita framför för att kolla läget så vi kommer fram. Hur ser det ut? Kom. Jag ser ut som det är någon mötesplats där här nere. Det är kurvan här nere och så går vägen ner här igen. Vänta, så. Det är bilar, det finns lite mer kanske nere. Då kommer jag. Jag kör förbi dig, Janne. Nej, hoppa in i bilen. Så svänger han här nere, så går han ju ner då. Vilka äventyr! Och nu är jag kissnödig också. Alltså, oj, oj, oj. Nu är det snart kris. Där nere fanns det en stor plats att mötas på, såg jag. Här nere. Oj, där nere där. Man ser om det kommer någon. Det kommer ingen där. För jag tar lite försiktigt. Det är grönt. Då gör jag här. Din satte med kaffet i halsgruppen när du såg åt. Här blir det så lite. Här får du nog släppa iväg där igen. Så är det kiss. Ja. Så fort ni hittar sen så ska vi... Oj, det här blir... Livets resa. Då kör jag. Ska jag hämta upp dig? Kom. Fortsätt du fram till kurvan. Men det är vackert här i alla fall. Ser det klart ut där? Kom. Hojta i kommunikationen. Jag hör dig inte, kom. Ja, det är grönt, men det är smalt och det är... Tack vare det här. Mm. Jag håller lite kort. Ja. Jag ser inga bilar. Fint vattenfall där. Mm. Det är skönt att inte bromsa mig mot varandra. Inte med sina bilar, nej. Man inte titta på utsikterna. Nej, det får vi titta på när vi kommer hem. Ja. Vi får filma alltihopa. Ja, ner på 1950. Mm. När vi är nere på 1600 så blir det väl bättre. Ja, här stannar vi. Ja, det är tur att vi har kommunikationsrad. Nu är Anita på väg för att kolla läget så vi tar oss förbi det här. Oj, oj, oj. Man är alldeles svettig. Klockan hon är nu 3 på eftermiddag. Ja, nu inväntar jag klarsignal på via kommunikationsradio. Ska vi se, nu får jag snart meddelande här, hoppas jag. Du kan komma en bit till. Jag är på G. Jag kör fram till det som är framför dig, kom. Edelweiss, Edelweiss.